Дождик идет. Жалко, дождик пошел. Погода испортилась немножко. Grazie.
meillä sateenvarjo, mutta parempi olla tässä näin. Kyllä se sitten on parempi täällä. Mä en ole kätevä. Joo. Men borde bli lite blåa skottar bara. Elo, kom ihåg att planen är ganska fett. Jag vet, ska du ha, mot vem har ni? Vad har de för färg då? Blå. Har de blå eller ska du ha din blåa skjorta? Får du med Hugo? Ska han ha någon väst eller ska han ha blå skjorta eller vad ska han ha? Har ni med någon? Ja, blåa skjorta har vi men jag vet inte vad har motorn där. Jag har svart. Okej, okay. Ja. Jag hoppas att jag har motorn. Tämä on blåa damsa.
всем плюс медали. Медали всем, да, то всей команде. У них команда называется «Золотые». Тут и самые. Золотые.